Marcus Högberg, först och främst gott nytt år på dig. Hur var nyår för din del? Tack så mycket. Nej, men det var bra. Väldigt lugnt, men vi var ett gäng i Loftahammar som firade där, så det var en bra nyår. Gick du emot strömmen med oxfilé på nyår, eller vad blev för gott i huvudet? Ja, det blev oxfilé. Har du hunnit fila på något nyårslöfte? Ja, jag sa väl ute till dig här att jag skulle träna mer, men kanske käka lite godis bara på lördagar. Får se om jag kan hålla det. Det blev en bra avslutning på 2023. 6 poäng av 6 möjliga förra veckan. Vad säger du om insatserna? Nej, grymt. Alltså grymt att ta 6 poäng och att få med de poängen in till det här året var viktigt och bra. Och dina egna insatser i matcherna? Ja, men jag tycker det känns bra. Vi har gått igenom matcherna och sett att vi har ju fått bra hjälp framför mig, och det har ju hjälpt väldigt mycket. Och att jag kan lita på utespelarna och de kan lita på mig, jag tror att det är väldigt bra att vi alla känner så. Om vi blickar på hösten som helhet, vad säger du om dina insatser totalt sett? Ja, men överlag så tycker jag att det har känts bra. Det är såklart att det finns lite saker man kan fila på, men överlag så tycker jag att det har känts bra. Kul att få spela och också vunnit en del också, så det är kul. Men känner du att du är i ett livsform, eller finns det ännu mer att hämta? Nej, men det finns väl en del mer att hämta, men såklart så strävar man ju till att bli bättre, men som sagt så känns det ju bra i alla fall, så det är ju skönt. Nya matcher den här veckan, Timrå imorgon, HV på lördag. Vad behöver du och laget göra för att fortsätta med den fina träningen? Nej, men var starka framför båda kassarna och ja, men snabba pass i egen zon så att vi inte fastnar där, och ja, men spela vårt spel som vi har gjort nu.